I helgen så har det också rapporterats väldigt mycket om bluff-sms. Tydligen så passar skurkarna på just nu på grund av e-handelsren under Black Week och också att vi nu beställer en massa varor inför julen som gör att vi faktiskt kanske inte reagerar lika kritiskt när vi får såna sms som att varorna är på väg, klicka på den här länken och så vidare. Jag vet inte, har ni fått sådana? Jag själv har själv inte fått den, men jag såg alldeles nyss en av kollegor som visade upp. Jag har fått. Ja, men alla gör känner nästan, förutom vi två- mm har ju fått det. Så att jag blir nästan förvånad att det inte har plingat till hos mig. Och det är uppenbarligen en hel del som klickar på den där länken. Ja, alltså det är lätt att göra det, mm. säger hon som har gjort det en gång och aldrig gör det igen, förhoppningsvis. Jan Olsson, kriminalkommissarie vid nationella IT-brottscentrum. Välkommen till Efter fem. De här smsen de ser ju väldigt legitima ut, de ser ganska oskyldiga ut. Vad händer om man klickar på den här länken? Ja, det, är, det är två saker. För det första så är det en variant då som, som medför att du sann ska skriva in rätt adress, för ditt paket har kommit på vill och vägar av en eller annan anledning. Och då vill du de här, skicka det här paketet igen till dig, det kostar 29 kronor, du uppger dina kortuppgifter, de skäls och används. Det är den snälla varianten. Vad vi ser nu i tiotals miljoner om man räknar till antal utskick som har skett de sista dagarna. Det är återigen ungefär samma uppbyggnad på sms. -et. Du ska då klicka på det, du kommer till en hemsida, du ska ladda ner en app, en mm. app som du kan kontrollera vart det är paketet i leveranskedjan någonstans. Sånt som, som finns sedan tidigare. Ja. Men den här innehåller en skadlig kod som lägger sig i din telefon Skäl alla dina lösenord och inloggningsuppgifter och information annan viktig information från dig utan att du märker det. Den avslutar sin resa i din mobiltelefon genom att skicka en klon av sig själv. Alltså ytterligare sms till alla dina vänner i din kontaktbok. Oh, Och därför ja. går det från 1 000 till 100 000 till 100 miljoner. På ett klick Men om man, om man har råkat klicka då? Är det kött då? Ja, är det så att du klickar bara på länken så, har, så kommer du fram till i, kanske en hemsida. Och om du backar därifrån så är det högst sannolikt inga problem. Men har du klickat ner den här appen. Om du har sparat ner inte din mobiltelefon då är det fabriksåterställning som gäller. eftersom tro att man själv är så dukt tekniskt duktig att man kan rensa bort den här skadliga koden, det är lite naivt. utan Ta bort den med fabriksåterställning. Men Går det att komma åt dem som ligger bakom det här? Det är I det första fallet där man jagar de som kanske använder kortuppgifterna, ja, där går det ju naturligtvis, och speciellt om det är svenskar. I det andra fallet, där det här härör från länder som inte samarbetar med västvärlden, alltså vi delar inte information med oss, vi har inget sånt samarbete, där är det otroligt mycket, mycket svårare, mer komplicerat. Är det omöjligt? Nej, det är det inte. Det händer att vi tillsammans med andra länder kan samarbeta runt att få tag i de här. Men det är mycket, mycket svårare. Men jag måste bara fråga, i regeln då, klicka aldrig oavsett? För jag tänker också så här, har man beställt en massa varor och så står det så här, du kommer inte få dina varor om du inte klickar här då är man ju benägen att vilja göra det såklart. Nej, vi kan ju inte utradera tomtens uppgift helt och hållet här i juletider utan Nej. Vad, vi, vad vi måste fundera på är att om det här smset ser ut som de gör felstavade, konstiga tecken här och var då är det ett bra signalvärde på att man inte ska gå vidare med det mm. Mm. Det syns ju på alla de här att det här är ju något konstigt med de här. Mm. Men i, i farten, man väntar på någonting, så att komma idag, idag ska jag få mitt sms, och så klickar man utan att tänka efter. Det är då det kan bli lite farligt här. Mm. Ah, Okej, okay. låt bli att klicka om du är osäker helt enkelt. Stort tack Jan Olsson.